Johnny vann i ängel, helt klädd i svart. Han ville vara ute på eviga natt. Han visste var de bodde och var de höll till. Han kände väl droskan, Buffal och Bill. Johnny vann Johnny! Johnny, Johnny, jag är jävla orolig för dig. Varför ska jag gå någonstans? Men Johnny svarar bara Johnny gjorde en tjack på bensinmacken. Det skulle han ha gjort till det var alla på den. Och bängen kom och Johnny Båge tog i väg. Men vägen kröks där och i vägen stod ett tag. Det var Johnny en sån ängel. Johnny en sån ängel. Och Johnny flög upp. Men pajerna sa bara ja, blå blåa skor. Nej, och pajerna sa bara vad gör du här? Du får ta och ta ett par trappor ner. Där nere finns plats för så många fler. Johnny, vad gör du? Johnny, vad gör du? Johnny, vad gör du? I love you! Kal P Dal forever! Och jag är utställd!